TV, därför är prinsessan Diana en odödlig ikon, draget som kunde ha störtat brittiska kungahuset. Prinsessan Diana är en odödlig ikon. I det nya avsnittet av Svensk Dam förklarar reder kungliga experterna Johan T. Lindvall och Sara Eriksson ut hur Princess Di lever vidare än idag och den massiva kritiken efter bortgången som hade kunnat leda till den brittiska monarkins fall. Det brittiska kungahuset underskattade fullkomligt folkets kärlek till älskade prinsessan Diana. Hon sa vad hon tyckte och tänkte och ville riva muren mellan det mänskliga och kungliga, säger hovexperten Sara Eriksson i Svensk Dam förklarar. Efter den uppslitande skilsmässan mellan henne och dåvarande prins Charles distanserade sig kungafamiljen från folkets prinsessa. När Diana omkom i den tragiska olyckan i Paris lämnade hon en hel värld i sorg, samtidigt som kungafamiljen nästintill gömde sig på slottet Balmoral. Svensk Dam förklarar om prinsessan Dianas liv. Folket rasade över det sätt som kungafamiljen valde att hantera hennes död på. Det fick oerhörda konsekvenser och man pratar om att det hade kunnat komma att bli den brittiska monarkins fall. De underskattade fullständigt den sorgen som fanns bland folket, säger Johan T. Lindvall, chefredaktör på Svensk Damtidning. Varför beskylldes paparazzi-fotograferna för Dianas död, och på vilket sätt spred sig ilskan till Sverige? Hur förändrade hon det brittiska kungahuset? Punkt. Och hur lever Diana vidare idag, nästan 30 år senare?